Jag skickar nu en hälsning från Göteborgs hamn här, där jag arbetar och bor, till er i Finland, i Seinäjoki. Och det ska bli fantastiskt roligt att få visa min konst i den väldigt fina konsthallen ni har byggt upp där, som är alldeles ny. Och jag har sett bilder på det, det är fantastiskt fint. Så jag hoppas att ni kan ha en bra vernissage. Jag arbetar ju med olika uttryck därför att jag tillåter mig själv mycket. Och i min process, arbetsprocess, så vill jag ha en öppen, ett öppet förhållningssätt. Jag vill kunna känna mig fri i mitt yrke, och därför vill jag jobba med olika tekniker. Det kan vara ljud, det kan vara bild, och det kan vara kemi, det kan vara film. Mystiken i naturen har ju ett hemligt kodspråk. Så om man tittar väldigt noga i naturen så kan man hitta ett språk som kan tala genom oss. Och det är ju alkemins sätt att tänka, att transformationen, det vill säga förändringen av olika materia, kan få oss att nå det stora arbetet, eller hitta det vise sten, som det heter då. Det kan man jämföra med den konstnärliga processen också, att man letar efter en bild som innehåller en slags själsligt tillstånd, om man säger så, i detta universum. För mig är det allseende ögat ett tillstånd där du själv kan se saker på olika sätt. Så det handlar någonstans om att söka en slags livsvisdom. Vad gör vi här? Vad vill vi säga och berätta? Jag ser det som en vän man har, som gör att man kan se det på olika sätt, livet. Hela utställningen handlar ju om egentligen att alkemi är det allseende ögat, och alla människor har ett allseende öga om de tittar lite noggrannare, ser flera gånger och ser saker från olika håll. Det vill säga öppna sina sinnen inför konsten, alltså inför sökandet efter det själsliga livet liksom. Jag vill visa för er att man kan hitta hemligheter, fantastiska saker i sin närhet. Välkomna in i min värld, och hälsningar från Göteborg.